Andersson kommer till undsättning. Kallio. Här ser man just frukten av att lägga in puckar mot mål. Det händer alltid någonting. Har vi lite att lära av transatlanten. Tim Eriksson. Och titta! Det är 2-0 för Skellefteå. Vilken individuell prestation! Från egen plan halva. Det är bara att titta och njuta. Fantastiskt vackert mål. Han är bara 18 år gammal. En av de här unga backtalangerna som finns i Skellefteå.